were there for me to love and care for me when the skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. And you will always be the friend in my life for all times. Mama, mama, you know I love you. Oh, ooh, you know I love you, mama. Oh, mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Vi kan inte ha det så här jättestort i varje program. Ah, jag är inte här för att sjunga, men du fick sjunga för min mamma också. Ah, du är helt otrolig, Natalie. God woman, you have soul. Knäckande, känslofullt och unikt. Jag tror att du har vunnit många ut i landet. De flesta här i studion och alla i juryn. Ja, du har en helt otrolig nerv. En helt otrolig nerv. Och du har förmågan faktiskt, som Peter sagt tidigare, att sjunga rakt in i människors kroppar. Du sjunger rakt in i hjärtat på mig. Du har sån karaktär i rösten. Jag har gjort radioprogram sedan 1912 ungefär, innan glödlampan uppfanns. Och när jag sitter och letar efter plattor, man lyssnar på låtar och säger man ska man spela den här, ska man inte spela den här. Hade jag hört någonting sånt här, hör jag det, då blir det powerplay direkt.